Jaha, välkomna de få som har kommit hit än så länge till det här Zoom-mötet då. Det är ju inte några föreläsningar här eller obligatoriska möten, utan det är tänkt som en frågestund. Hörs jag nu när jag knäpper med fingrarna där? Ja, det tror jag gör. Det blinkar där borta i min Focusrite. Så att jag sitter här och väntar på om det är några frågor eller något som någon vill diskutera. Jag kan ju säga så här att de flesta kanske sitter och jobbar med labben, inlämningsuppgiften som ska lämnas in senast idag. Fråga inte för mycket om hur man gör den, för att vi kommer att ha en genomgång på måndag som jag hade tänkt säga lite om saker som är rätt och fel där. Ja, det kom en fråga. Vad är relationsmodellen? Är det det som är när man omvandlar E-diagram till Mimertabeller? Och relationsmodellen är själva den här idén att man lagrar saker i databasen i form av tabeller. Vi brukar ju prata om scheman och vi pratar om datamodeller och så data då. Och schemat bestämmer vilka data man kan ha i databasen, till exempel att man kan lägga in schemat bestämmer vad man kan ha i databasen för data. Till exempel att jag har en tabell med kolumnen nummer och kolumnen namn. Då är det schemat och sen lägger man in data i det. Datamodellen är alltså själva grejen att man har till exempel tabeller. Sen är det just relationsmodellen som säger att man har tabeller. Har man någon annan datamodell, till exempel en objektorienterad modell, ja, då har man ju objekt och klasser istället. Så relationsmodellen är den sorts databaser som använder tabeller. Sen de tabeller man har just i en specifik databas brukar man kalla för relationsschema. Sen används orden lite huller om buller ibland, så att ungefär som att man kallar databashanteraren för databas så kallar man ibland schemat för modell. Men i den här kursen så kommer vi att säga schema för beskrivningen av databasen och modell för beskrivningen av hur schemat kan se ut. Jag har en fråga gällande min inlämningsuppgift där jag glömde att skriva namn på pappret. Spelar det stor roll? Nej, möjligen kommer jag gnälla lite över det, men under förutsättning att den kom in med mejl så står det i mejlet vad det är för namn. Det är sen om jag skriver ut alla uppgifterna på papper eller något sånt, då kommer jag behöva skriva dit namn på de som inte har skrivit på själva pappret. Det här med primary key och foreign key kommer den frågan nu. Alltså primärnycklar och främmande nycklar. Kan jag förklara lite? För det kan vara lite oklart. Jo, en nyckel, det man brukar kalla kandidatnyckel, det är någonting som är unikt för varje sak. Till exempel om man har personer så är personnumret en nyckel. Medan namn inte är en nyckel, för flera personer kan heta likadant. Primärnyckeln är, om man har flera olika nycklar så väljer man en av dem som man använder i första hand, och det är bara det som är primärnyckeln. Man kan ju nämna också att det kan finnas sammansatta nycklar. Om man till exempel sätter samman födelsedatum med de här fyra siffrorna i personnumret. Inget av dem är ju unikt för sig. Men sätter man ihop dem så blir det en sammansatt nyckel. Och det kan vara ett tillfälle när man kanske vill ha en extra nyckel bara för att slippa krångla med två kolumner eller vad det är man jobbar med, som sätter ihop sig till en nyckel. Då kan man göra en annan nyckel
Då har man flera kandidatnycklar som är kandidater till att användas som primärnyckel. Och så väljer man bara en som primärnyckel, den man tycker är lättast att jobba med. Vad menar du med nyckel? Menar du tabellen? Ja, en nyckel är någonting som är unikt. Och eftersom vi mest jobbar med tabeller, då är det ju en kolumn i tabellen eller en kombination av kolumner som är nyckel. Någonting som är garanterat unikt, det vill säga det kan inte finnas två rader i tabellen med samma värde på nyckeln. Och vi väljer en av nycklarna om det finns flera stycken som primärnyckel. Finns det bara en, ja då är det den förstås som är primärnyckel. En främmande nyckel är en helt annan sak. Den refererar till en annan tabell. Om jag till exempel har... Låt mig rita lite här. Här har vi de anställda på ett företag. I en tabell med nummer och namn. Och så har jag avdelningarna som... sen kommer det några frågor till som jag ska svara på alldeles strax. Men vi ser att vi har avdelningar med... Vi kan ha ett avdelningsnummer och vi kan ha ett avdelningsnamn. Här har vi avdelning 1 som är dataavdelningen och avdelning 2 som är, låt oss kalla den för astronomiavdelningen. Och sen har vi anställda nummer 7, Olle nummer 3, Anna. Då är det förmodligen så att man har valt nummer i anställda-tabellen som primärnyckel. Namnen behöver ju inte vara unika. Det kan finnas en Olle till här. Vi kan rita dit att det råkade bli en nummer 4 Olle här. När det gäller avdelningar så kan det vara så att både nummer och namn är unika. Vi kanske inte har två olika dataavdelningar som heter data bägge två. Så att där väljer vi en av dem som primärnyckel och det kanske är nummer för det är lättast att prata om avdelning 1 kanske. Sen en främmande nyckel, det är då kopplingarna här emellan tabellerna. Var jobbar man någonstans? Till exempel att Olle, den första Olle här, jobbar på dataavdelningen. Anna jobbar på astronomiavdelningen. Och den här andra Olle här, ja, jobbar också på astronomiavdelningen. Och då är det här en främmande nyckel. Man kan kalla det för referensattribut också, för det är något som refererar till den andra tabellen. Nummer 7 Olle jobbar på avdelning 1 och då får man gå till avdelningstabellen och kolla att ja, vad är avdelning 1? Jo, men det var dataavdelningen. Så att kopplingarna mellan tabellerna, det är det som är främmande nycklar på det här viset. Och att det heter främmande nyckel, det är för att det refererar till nyckeln, primärnyckeln i en annan tabell. Och nästa fråga här, om det beror på relationerna, om det är en till många eller många till många. Nu pratar vi lite ER-diagram där tror jag när vi säger relationer och ett till många och många till många. Nu gick jag kanske händelserna lite i förväg här och började rita tabeller. Men tabellerna, där finns det ju egentligen inga många till många kopplingar eller något sånt. Utan där finns det bara... referensattribut som refererar till den andra tabellen. När man gör relationer så här. Vi ska se om jag kan få den här whiteboarden att... Men Thomas, hur vet man nu att var i den här tabellen anställda refererar just till avdelning och inte till en helt annan tabell? Ja, ett sätt kan ju vara att man kommer ihåg det. Men när man sen skapar det här i databashanteraren och skriver sådana här create table-kommando, ja, då anger man att den här refererar till den andra tabellen. Så att man talar om det för databashanteraren. Så svaret på frågan, hur vet man? Ja, det är antingen kommer man ihåg det eller så hjälper databashanteraren till med det. Och det som kallas constraints, ja, det är begränsningar. Constraint betyder ju begränsning på svenska. Och constraints är begränsningar på vad man kan lägga in. Och just i det här fallet så pratar man om
att foreign keys garanterar referensintegritet. Det vill säga, står det här, oj då, nu suddar det istället. Backa. Står det här att Olle, den andra, jobbar på avdelning 2, ja, då ska det också finnas en avdelning 2 här. Om det hade stått att Olle jobbar på avdelning 3 och sen finns ingen avdelning 3, då har man brutit det vi kallar referensintegritet. Och det är det som constrainten, eller integritetsvillkoret som databashanteraren hjälper oss att uppfylla. Det är det som den hindrar, att det ska inte finnas någon referens till en avdelning som inte finns. Om jag sen går över till IR-diagram då. När vi har kopplingar så här. Ja, då är det ju förstås så att har vi en sån här enkel koppling från anställda till avdelningar, att varje anställd jobbar på en avdelning och på varje avdelning kan det uppenbarligen då jobba flera anställda. Ja, vi kommer ju översätta det sen till tabeller som ser ut precis som vi har gjort här. Kanske till och med att varje anställd måste jobba på en avdelning. Så att när man pratar om foreign keys, då är det egentligen tabeller vi jobbar med. När vi jobbar i diagrammet, ja, där har vi inte främmande nycklar, utan där har vi kopplingar mellan entitetstyper. Och det kommer sen när vi översätter till tabeller att bli antingen den här typen av referensattribut, foreign keys, eller så blir det någonting annat. Det går att göra på olika sätt. Jag vet inte om jag har svarat tillräckligt här. Ni får ställa fler frågor. Om det är en många till många relation, då blir var en egen entitetstyp. Jag är inte säker på att jag riktigt hänger med på den frågan. Blir en egen entitetstyp? Det är ju så här. Och låt mig nu försöka sudda bort allt jag har ritat här. Ja, en egen tabell. Riktigt. Skilj på entitetstyperna i IR-diagrammet och tabellerna i relationsschemat som man sedan översätter det till. Det är ju olika saker då. Men ja, det stämmer att har vi ett många till många samband, då funkar det inte att bara ha ett referensattribut i ena tabell, utan då måste vi göra en extra tabell för att koppla ihop de här två entitetstyperna. En sista fråga. När man jobbar med alter table och constraint så skriver man ibland foet fo2. Varför skriver man foet i kommandoraden? Menar du varför just fo och inte gurka? Eller, ja, precis. Det är bara att det har blivit en tradition att ska jag ha ett namn på en variabel eller en constraint eller vad det är, och jag vet inte vad den kommer att heta. Säg att vi programmerar i något vanligt programmeringsspråk och så ska jag deklarera en variabel. Ja, för att visa hur man gör när man deklarerar en variabel, vad kallar jag den? Ja, då brukar man skriva fo så här, som betyder det egentligen. Det är bara något som står för det riktiga namnet. Så att constrainterna, när man skapar dem sen på riktigt, så kommer de inte heta fo1 och fo2. De kommer heta någonting i stil med jobbar på avdelning constraint eller någonting, så att de har meningsfulla namn. Var det svar på den frågan? Ja, bra.
Ja, tack för idag. Och då har den sista här nu kanske lämnat den här zoomen. Så jag tar och stänger av inspelningen här, så får vi se om jag kan lyckas lägga ut den sen också. Tack för idag.